Hej och välkommen till dagens webcast med Litium, där VD Patrik Settlin kommer att presentera bokslutskommunikén för 2023. Om ni har några frågor ni vill ställa till Patrik så kan ni skicka in dem i formuläret till höger. Med det sagt så lämnar jag över ordet till dig, Patrik. Tack för det, Ludvig, och välkommen hit alla deltagare. Jag heter som sagt Patrik Settlin och är VD på Litium sedan dryga 4 år tillbaka. Jag ska ta er igenom den här rapporten för Q4 och tillika årsbokslut 2023 då. Har ni frågor så ställ dem i chatten eller frågeformuläret där som Ludvig beskrev, så plockar vi upp dem. Och med mig i studion har jag vår CMO, Malin Badolla, som kommer att ställa dem och som kommer att svara på dem i en frågestund som vi tar i slutet på presentationen då. Men först, för nya lyssnare, nya aktieägare, nya intressenter, så börjar jag med en liten kort beskrivning av vad vi gör här på Litium och vad som gör oss framgångsrika på marknaden. Sen så går vi in på Q4-rapporten, följt av en framåtblick och så tar vi frågestunden på slutet. Okej, men då kör vi. Så Litium, vad är det vi gör på Litium? Ja, ni som känner oss, ni vet ju att vi är techbolagen i digital handel. Vi har en mjukvaruprodukt som heter Litium Commerce Cloud, som är en e-handelsplattform som är byggd för att leverera snabbhet, flexibilitet och gränslös tillväxt till våra kunder. Den här mjukvaran på plattformen är byggd som en toolbox, kan man säga. Den innehåller liksom alla de väsentliga delar man behöver driva automatiserad, avancerad digital handel idag. Till exempel har den ett PIM, ett Product Information Management System, som gör att man hanterar produkter och bilder, white papers, texter och så vidare, som att man kan distribuera dem och producera dem på olika typer av kanaler. Vi har ett commerce-lager som hanterar liksom affärslogik och unikitet kring det här, hur man bygger upp en kampanj och hur man tar ut saker till olika kanaler världen över. Och ett CMS-presentationslager som visar upp det på ett sätt som gör att man som kund blir attraherad av produkten man ser och har all information man kan behöva för att ta köpbeslut där ute. Sen är det ju så idag att kunders tech-stack består av väldigt mycket mer än bara liksom e-handelsbitarna i en plattform som man behöver då för att driva digital handel på hög nivå. Det behöver ju kopplingar till ett ERP, till logistiksystem, personalisering, till olika typer av säljkanaler, säljverktyg och så vidare. Så det är ju en stor tech-stack man ska koppla till. Så att vår produkt, vår plattform är väldigt flexibel, så man både kan anpassa sig till den man vill öppna på marknaden, men också till att anpassa till tech-stacken man redan har i bolaget då. Och den här flexibiliteten är någonting som uppskattas väldigt mycket av både kunder och våra partner. Och våra partner är de som skräddarsyr till kundens exakta behov utifrån liksom vad man nu vill uppnå i sin affär och sina affärsmål. Och tar det som är ganska, vi har väldigt mycket ready-made färdigt i vår verktygslåda, men sen är det också att man vill skapa unikitet, man vill bygga varumärken, man vill nå ut till olika typer av kanaler och skapa olika typer av upplevelser som kund. Så allt det här levererar ju plattformen emot, så man kan uppnå det och leverera top-notch kundupplevelser till sina kunder där ute. Det här är någonting som uppskattas, målmarknaden. Vi har ju dryga 200 kunder idag. De här kunderna säljer ju världen över. Många av dem är som hemmahörande i Norden, men säljer till hela världen. Vi har ju, jag tror, kunder som säljer till 150 plus olika marknader. Så naturligtvis vanligt att man säljer till Norden eller Europa, men också till USA, Kina, Sydamerika. Alla världens hörn kan man uttrycka det som, säljer våra kunder till då. Så att plattformen är ju global och den levererar över hela klotet. Vårt partnernätverk består idag av dryga 40 plus, på väg mot 50 olika solution partners. Det här är de vassaste inom e-commerce, i alla fall enligt våra sätt. Enligt vår måttstock så är det de som är absolut bäst på att driva, leverera och vidareutveckla kunders e-com-lösningar där ute eller olika digitala handelslösningar. Genom plattformen idag, Litium, så flyter det dryga 20 miljarder svenska kronor. Så det är en ganska god del av liksom nordisk digital handel som helhet då. Så att det är vi är rätt så betydande spelare på den nordiska marknaden. Bara för att ge lite inblick på vilka kunder vi pratar om, så har vi hela spektrat från B2B, B2 till B2C. Vår plattform är väldigt mångsidig, så mycket kommer färdigt ut out of the box. Så också den här flexibiliteten, man kan anpassa liksom frontlaget eller affärslogiken i kärnan eller integrationerna till olika system, väldigt avgörande för att man ska välja liksom, när man väljer e-handelsplattform. Och därför är det en stor anledning till att vi blir vald ofta då. Men plattformen som sådan caterar till både som liksom behov på affärsmodellen,
som man använder på B2C-sidan primärt till liksom B2B på den vänstra sidan här. Så på höger sida har ni typ exempel på kunder som är väldigt, väldigt digitala. Kanske hela ens affär är digital handel och liksom ligger och skär kant och utvecklar digital handel varje dag. Här är det som utmanar mest, okej, hur kan du få miljoner produkter att nå miljoner användare fast på ett personaliserat sätt så att det känns för mig som köpare, som användare, att det är mig det här bolaget pratar till och det är mig man ger den bästa upplevelsen man kan då. Men det ska ju ske på ett väldigt volym, liksom automatiserat sätt då, så man kan klara av att växa världen över för de här spelarna. På B2C-sidan är det ju framförallt digitalisering av relationsförsäljning vi pratar om. Och där börjar man ju i regel på ett lite annat håll, att man vill uppa sitt game kring att leverera en bättre digital upplevelse till genom exempelvis self-service, digitaliserad kundservice, så att man kan följa sina ordrar i tillverkning genom projektfaser och så vidare. Och därefter så kopplar man på allt ifrån liksom produktkataloger till white papers, till liksom att man tar hela vägen till en fullskalig e-handel då. Så man befinner sig på lite olika ställen, man har naturligtvis olika affärsmodeller och digitaliserar dem på olika sätt. Och generellt sett kan man säga att B2B ligger något steg kanske efter B2C när det gäller mognadsgrad på digital handel just. Och det har mycket att göra med att man har väntat med att digitalisera, för man har tyckt att det har varit lite svårt på relationsförsäljningssidan. Men nu idag så är det har ju kommit in en hel ny generation, dels företagsledare, B2B-bolag som tar det med, för det är liksom självklart för dem att det ska vara digitaliserad handel där också. Men också kanske ännu mer påverkansgrad av det som att köparsidan har ju skett generationsväxlingar som gör att de köparna på B2B-bolagens köpare ställer ju högre och högre krav på att deras liksom köpupplevelse ska vara digital helt och hållet helst om det går. Man accepterar liksom inte längre en massa analoga touchpoints så att det inte alltid var tillgängligt och så vidare. Så digital närvaro har blivit avgörande på B2B-sidan, vilket gör att nu kommer digitaliseringstrenden allt starkare för de B2B-bolagen. Men som sagt, Litium, vi klarar av att leverera till alla de här typerna av olika affärsmodeller. Sen har vi ju i senaste tiden varit liksom mera viktade kanske i inflöde av nya kunder från B2B-sidan, men det har med marknadsläget att göra än någonting. Om vi dyker ner i talen då för Q4 och årsbokslutet för 2023, det är lite blandat mellan kvartalssiffror och helår då. Så den första sakerna är ju väldigt glädjande, som vi känner mycket stolthet kring, att vi levererade på vårt finansiella mål för 2023. Att vi har levererat ett kassaflödespositivt Q4. Målet var att vara kassaflödespositivt på månadsbasis i slutet på året, men vi till och med överträffade lite grann, blev ett helt kvartal som var kassaflödespositivt. Så nu har vi vänt till liksom lönsamhet och självfinansierat läge i bolaget, vilket har varit målet med det här. Kassaflödet som sådan uppgick till 0,8, nästan 1 miljon plus i Q4, och vi stängde 2023 med en kassa på 11 miljoner. Vilket gör att vi har en väldigt solid, stabil ställning när det gäller liksom resurser i bolaget. Det här har ju skett då, tack vare att vi har gjort en rejäl lönsamhetsförbättring under året. Vi förbättrade EBITDA på 11 med upp till 11,5, så från nollstrecket ungefär 2022 så har vi tagit ett rejält kliv där. Det som är värt att notera här tycker jag också att nu börjar vår EBITDA-marginal närma sig väldigt, eller är på väldigt gångbara nivåer. EBITDA-marginalen i Q4 var 25%, så att det är något som vi känner oss stolta över, och det är på rätt väg. EBIT, som är en viktigare rad när man tittar på rörelseresultat, är det som faktiskt genereras i liksom överskott i pengar i bolagen. Så gjorde vi en kraftig förbättring under hela 2023, då vi förbättrade oss med 9 miljoner. Men vi ska en gradvis förflyttning att vi från Q1 som var tror minus 3,1 på EBIT-raden där i Q1, så har vi gradvis då rört oss till att leverera ett positivt EBIT-resultat i Q4 på nästan 1 miljon där också. Totalt sett på året så nådde vi inte över nollstrecket där, utan EBIT var i minus 3,4 miljoner, och det är någonting vi ämnar att fortsätta på inslagen vägar, och därför har vi uttalat ett finansiellt mål om att bli positiv på EBIT-nivå, men jag kommer till det strax.
Tillväxtmässigt, ARR, annual recurring revenue, och repetitiva avtalsintäkter, växte upp till 72,3 den här gången och det var en tillväxttakt på nästan 6%. Vi har ju gjort det här på en marknad som var ganska tuff får man ändå säga. Ni känner ju alla till liksom det makroekonomiska läget och situationen där. Tittar man på B2B versus B2C så har vi ju under hela 2023 egentligen kan man säga haft en ganska liknande läget. Man har inte varit lika påverkad av makrosituationen och det finns en liksom långsiktig digitaliseringstrenden är fortsatt lika stark och som väger upp för eventuella liksom påverkan av makrot då. Så där ser man ändå en stabilitet och liksom att det har rört sig med ganska långa säljcykler generellt ju för att det blir osäkra läget primärt. B2C har ju varit en tuff resa under 2023 och slutet på 2022 också. Det är ju väldigt utmanande marknadsläge där för många. Beroende på vilken vertikal du befinner dig i så är det ju olika påverkan av det här också såklart vilken fas du har, liksom befinner dig i bolaget som sådan då. Vi har ju gott om exempel på kunder som trots marknadsläget på B2C-sidan har klarat av att växa med väldigt fina tal tack vare att de själva är expansiva, går in på nya marknader, lyckas växa väldigt starkt på de marknader de gått in på och så vidare. Men totalt sett har ju B2C varit tufft under 2023 då. Vi förväntar oss att de här förhållandena som följer med oss in i 2024, även om man ser ju en hel del liksom positiva tecken på horisonten. Det börjar komma mera uppåtgående liksom indextal på inköpares tro på framtiden, hur mycket man ska investera och till liksom att konsument motsvarar liksom indexering på förväntan på konsumentsidan börjar ticka uppåt lite grann också. Man ser helt enkelt mer positivt på framtiden, både professionellt och privat. Räntorna ser ut att toppa, i alla fall att man kan se börja sätta toppar snart och kommer ner igen. Så det bidrar ju till att det ljusnar, men det är fortfarande så att vi har varit igenom ett stålbad rent makroekonomiskt och det kommer att hänga med oss ett tag innan det, tror vi i alla fall, innan det lättar. Så med det sagt så förväntar ju inte vi oss några stora medvindar utav marknadsläget, men däremot så är vi själva på en väldigt bra position känner vi och tror att vi kan lyckas väl i vilket fall. Vi har också hög motståndskraft i bolaget, vill jag uttrycka det som. Mycket tack vare vår SaaS-modell såklart, att vi är core technology, att man är någonting som man verkligen behöver när man ska driva avancerad digital handel. Och det är inte så att om man behöver liksom göra effektiviseringar i bolagen där ute så är det ju, man tar ju inte bort saker som gör att man driver sin affär liksom, som sådan. Så det finns ju en hög motståndskraft, en hög stickiness i produkten och i plattformen och den typen av kunder också som är lite av storlek som vi primärt liksom vänder oss mot. Också att vi i våran affär så är 100% av intäkterna faktiskt recurring revenue, så vi är inte någon beroende av konsultintäkter eller annat som kan vara snabbt och lätt att liksom effektivisera om man tittar på kundsidan. Det är en styrka för oss att vi har SaaS-affärsmodellen och vi har en attraktiv sticky produkt och vi är 100% recurring revenue i vår intäkt. Sista punkten på den här sliden. Vi har satt ett nytt finansiellt mål som ni säkert uppmärksammat och det är att gå för att vara positiv på EBIT-nivån då i 2024. Det här ger oss tillsammans med att vi liksom har vänt upp det positivt kassaflöde. Vi gjorde Q4 nu 2023. Vi vill bara befästa och vara väldigt tydliga med att vi fortsätter på inslagen väg här och kommer att gå för att leverera ett lönsamt på sista raden 2024 då. Det här ger oss en totalt sett liksom den trenden, kassaflödespositiviteten, ger oss en väldigt solid plattform för att fortsätta växa och fortsätta växa på ett självfinansierat sätt då, så att man ska med det. Det ger oss helt enkelt en väldigt bra position när vi går framåt. Så ni kan ju fylla på med lite frågor där till frågestunden om ni undrar lite mer över detta. Sen har man naturligtvis alla detaljer i rapporten. Om vi dyker ner lite grann i nyckeltalen finansiellt där då, så gällande ARR så har vi också någonting. Vi har ju under en tid där börjat lägga om kunder till ett nytt ny affärsmodell som vi kallar Litium Commerce Cloud. Det är både ny teknik och ny affärsmodell som är mer dynamisk. Bättre för alla, där vi linjerar med oss exakt med liksom behoven och affärsmålen som kunden har tillsammans med våra partners då.
Så att förutom en fast avgift där så finns det också en performance-del där som beror på hur mycket kunder säljer, hur mycket de använder av lösningen, hur mycket bandbredd, hur mycket media och så vidare, hur mycket liksom, datadistributionskraft de använder ute i marknaden. Men det här, den gamla modellen byggde på mera fasta avgifter och mindre sådana rörliga. Den nya modellen har en mindre del fast och mer rörligt då. Och det här, när man lägger om, när en kund går över till liksom Commerce Cloud, då så kan det här ibland, om man är lite större kund, ha en viss effekt på liksom hur mycket fast ARR som man modell ser. Att den fasta kontraktsvärdet räknas framåt och det rörliga räknas bakåt. Så när man gör den här switchen så ser ju inte modellen det rörliga som kommer där framme. Så därför så har det här liksom en negativ påverkan initialt. Men våra bedömning är att det är positivt för oss och att det här kommer att få ARR att växa när vi går framåt. Och tack vare att de rörliga intäkterna kommer där framme. Så att det här är ingenting som jag tycker man ska lägga allt för stor vikt vid nu. Vi känner oss väldigt självsäkra om att det kommer en högre ARR-tillväxt längre fram. Intäkter och bruttomarginal. De blåa staplarna visar net revenue och de gröna prickarna kanske är lite svårare att se, visar bruttomarginalen då, som någonstans indikerar underliggande styrka och potential i affären. Intäkterna växte med dryga 5% och som sagt, det är 100% recurring i de intäkterna. Vi har en mix där som ju visar också på att Commerce Cloud-modellen börjar kicka in lite mer. När vi har andelen fast har minskat någon liten procentpinne från 83 till 81, så att nu börjar vi närma oss någonstans 80-20 i vår mix mellan fasta och rörliga intäkter i den intäktsmixen då. Och då får man ändå säga att de rörliga parametrarna då liksom levererat på en ganska bra nivå, givet liksom marknadsläget. Det är inte så att vi, timingen för att införa modellen var väl inte den allra bästa, men vi kommer att ha betalt för det på längre sikt eftersom ingen kunde förutse att det här skulle ske på marknaden, att det skulle bli en sån downturn. Både liksom totalt sett, men också att konsumtion skulle minska och så vidare under en tid då. Men det kommer ju tillbaka naturligtvis, och då får man ju bättre hälsa där då, såklart. Bruttomarginalen ligger återigen stabilt och starkt runt 70%-strecket. Här tror vi att det kan gå lite grann uppåt över tid här i och med att vi infört ny serverless-teknologi som det heter, som gör att vi kan drifta våra kunders miljöer effektivare och mer dynamiskt, så att det blir både mer dynamiskt och bättre för dem, men också för oss ännu mer kostnadseffektivt. Så att det tror vi kan hjälpa bruttomarginalerna att pinna uppåt. Och apropå pinnar uppåt, så lönsamheten fortsätter att förbättras då, och vi förbättrade den ganska kraftigt under förra året som vi redan varit inne på där. Men det här är ju en lång trendkurva som vi har ju under flera, eller som under 2 års tid kan man säga, förbättrat gradvis vår lönsamhet då. Dels för att vi har liksom också blivit större bolag som har mer volym och mer möjlighet att göra det naturligtvis, men också för att marknaden har, det känns som att läget, marknaden har varit bästa draget att göra det. Det känns ju som att idag när vi har lyckats vända upp det till positivt kassaflöde och ser ett lönsamt år framför oss, så känns det väldigt starkt givet marknadsläget och väldigt stabilt och bra plattform att agera från. De blåa staplarna är OPEX, gröna punkterna EBITDA-marginal. OPEX sjönk ju lite grann totalt sett då, 1 miljon ungefär i kvartalet, men då får man ju tänka också att här ingår ju driftskostnader och vi har ju mer kunder och större miljöer, så här är ju de har ju gått upp lite grann tack vare att vi har fler kunder nu än vi hade för 1 år sedan. Så tittar man lite mer på det driftsmässiga på kostnadssidan, så det som kallas other OPEX och personalkostnader har vi minskat under året då med dryga 6 miljoner, vilket såklart är en stor del av den här förbättringen vi gjort på lönsamheten. Och det har vi gjort, i alla fall enligt mig, med bibehållen kraft att liksom leverera. Det är snarare så att vi har effektiviserat och gjort saker smartare, bättre, smidigare. Och vi har investerat i rätt saker och snarare så att vi kan få ut ännu bättre prestation av de resurser vi har.
EBITDA 4,6 i Q4. Då var vi en 3 miljoners förbättring jämfört med förra året. Och den där siffran med EBITDA-marginal tycker jag är lite extra glädjande. Att det börjar bli så pass gångbara tal som 25% i EBITDA-marginal. Det är inte så starkt. Det bådar gott inför framtiden. Investeringar och kassaflöde. Produktinvesteringar var några procent ner i kvartalet, men på helåret man tittar där så ligger det i stort sett på samma investeringsnivå som förra året. Produktinvestering är såklart alltid viktigt och centralt för oss som ett produktbolag, ett teknikbolag. Så det är någonting vi absolut kommer att fortsätta att det ligger på de här nivåerna. Det är ingenting vi avser att minska. För det är viktigt både för oss och liksom våra förutsättningar och våra möjligheter att lyckas på marknaden, men också såklart för våra kunder och partners att vi alltid ligger och vidareutvecklar och gör oss själva massor och bättre. Man har inte råd att stå still på den här marknaden. Kassan som jag sagt nu flera gånger här, och det står såklart tydligt i rapport och i kommunikation och annat, men vi var ju kassaflödespositiva. Vi nådde målet för 2023. En väldigt fin insats, väldigt stolt och glad över teamets insats. Ja, det känns verkligen som att vi är på ett bra ställe. Vi har en bra plattform för att ta det här bolaget till nya höjder med den här starka finansiella ställningen som vi har. Om vi tittar lite framåt då, två stycken avsnitt. Dels liksom vår motståndskraft och sen så lite grann kring tillväxtmöjligheter som vi ser för oss själva framåt i den här rundan. Avslutning där. Om vi kollar resilience, alltså motståndskraft i affären då, så givet liksom hur skakigt det har varit. Nu ser det ut att det kommer att bli lite bättre, men det är väldigt bra förmåga att vara stabil i bolaget i de här tiderna. Så först och främst då, Litium Commerce Cloud, vår e-handelsplattform, den är toppmodern nu. Den är komponerbar, det vill säga flexibel, paketerad, någonting som eftertraktas och efterfrågas i marknaden av både kunder naturligtvis, vilket är det viktigaste, men även av partner för att de tycker om att jobba med den typen av arkitekturteknik. Och värdeerbjudandet som sånt, det levererar ju både på kunder och att man kan spara kost i form av att bli mer automatiserade, effektiviserade och såklart öka sin försäljning digitalt genom att nå nya marknader eller sälja mer effektivt. Den pratar ju både liksom till kostnadsbesparing och till tillväxtökning. Så att den är ju produkten som sådan fungerar i båda konjunkturlägen. Om det är mycket fokus på tillväxt, bra. Om det är mycket fokus på kostnader och automation, effektivisering, också bra. Så att sitter på en bra position där. Produkten, plattformen i sig har ju det som kallas stickiness, har en hög grad av stickiness. Det är ju vår programvara, man sitter ju väldigt nära kärnan i bolagens tech stack. Och man är ju som regel så har man ju anpassat den till sina specifika behov, där man vill uppnå liksom med sina affärsmål. För att sälja mer, leverera bättre kundservice, bryta upp ny mark, öppna nya marknader, förbättra sin kundupplevelse, vässa sitt varumärke, vad man än har gått in med. Så man är anpassad till att göra precis det tillsammans med våra partners. Alltså, när man väl har gjort det och är nöjd så finns det väldigt liten anledning att byta. Och det ser vi också att kunder stannar väldigt länge hos oss när de väl har kommit ombord. Finansiellt då, återigen, vi var kassaflödespositiva i Q4. Vi har dryga 11 miljoner i kassan när vi stängde året. Vi har en stark trend på att förbättra lönsamheten och vi har satt ett nytt mål om att vara positiva eller lönsamma på EBIT-nivå under nästa år. Så att vi känner verkligen att vi har en solid plattform för att fortsätta växa på ett självfinansierat sätt och investera det vi tror på framåt. B2B, här har vi en väldigt fin möjlighet. Vi har en stark position, vi har bra traction, vi har stark product market fit, alltså vår lösning täcker många väldigt höggradiga behov där ute som efterfrågas. Och B2B som sådan har ju varit mindre påverkad av marknadssituationen och kommit sannolikt snabbare upp ur den konjunktur som har varit också under tiden. Dessutom är den digitala transformationstrenden och digitalisering av försäljning har ju börjat tagit fart där sedan något år tillbaka på riktigt. Det har kommit lite
en ny generation både som driver B2B-bolag men framförallt en ny generation av köpare till de här B2B-bolagen som ställer krav på att det är inte okej längre att inte ha digitala kanaler öppna, inte ha digital närvaro och så vidare, vilket gör att de antingen bestämmer sig själva för att agera för att ta en position och vinna fördelar, att man mer eller mindre behöver göra det för att hänga med i utvecklingen. Så B2B är en väldigt fin möjlighet för oss. Tittar vi tillväxt och sånt som hjälper oss att skala bolaget på ett lönsamt sätt. Så återigen, vår plattform, den är toppmodern, den är paketerad, flexibel och den är väldigt gångbar och uppskattad i målmarknaden och bland våra partners också, som är de som hjälper oss att sälja och leverera till kunder. Och det här, i takt med att den blir ännu mer skalbar, ännu mer paketerad, så ökar ju också möjligheterna för oss att få till ännu mer tech, det som kallas tech-led growth eller product-led growth. Och idag har vi en hög nivå av customisering både av sälj och av själva deploy och leverans av plattformen. Och det här blir ju mer och mer skalbarhet bygger vi in i det här under tiden vi går, vilket också är en bidragande orsak för att lyckas med lönsamhetsförbättringen som vi ser nu. Vi har lite ny teknologi som vi precis har satt i marknaden. Inte så lite heller. Vi har det som kallas, ni som vet vad det här är, vet att det också är bra och något som är eftertraktat. Men vi har precis aktiverat det som kallas headless-teknologi, arkitektur och serverless för drift av kundmiljöer. Och det här är något som både förbättrar modulariteten, liksom enkelheten att både använda och tillskaffa sig som ny teknik eller nya typer av tjänster att koppla på det till sin plattform. Och det är också ett effektivare sätt att drifta och leverera liksom tekniken och datan ut till kunderna världen över. Så att, det är ett stort lyft för oss och för både kunder och partners. Vi har den nya affärsmodellen som är kopplad till liksom Commerce Cloud som är designad för att växa tillsammans med kunder, så vi linjerar exakt med liksom kunders affärsmål. Det är ofta ett affärsmål såklart att växa sin digitala affär och sin försäljning totalt sett då. Och det här är någonting som gynnar oss alla. När kunden når sina mål, då når vi också våra mål. Så att när kunden är framgångsrik så blir vi också framgångsrik. Det finns en väldigt fin linjering i det som gör att alla drar åt samma håll. Vilket vi gillar. Och någonting som vi liksom bemärker oss om att vara den typen av aktör. Och B2B. Det är verkligen en jättemöjlighet. Marknaden är stor. Den är stor i Norden. Den är stor i Europa och världen såklart. Det är också någonting där vi redan har en bra position och en bra right market fit. Och här tror vi att vi har en ljus framtid. Inte för att det på något sätt utesluter. Som vi såg på en tidigare slide så funkar plattformen till väldigt många olika vertikaler. Och den är verkligen skarp när man vill leverera toppmodern e-handel och avancerade liksom, och bra kundupplevelser oavsett om det är B2C eller B2B. Men B2B-marknaden som sån befinner sig i en lite annan fas, vilket är kanske den största tillväxtmöjligheten på oss just nu. Så, då ska jag runda av. Lite takeaways här från Q4 och hela året 2023 då. Jag vill att ni kommer ihåg att vi klarar av att växa fast det är en rätt så tuff marknad och vi har förbättrat vår lönsamhet rejält samtidigt som vi har klarat av att växa. Vi levererade på våra finansiella mål för 2023. Vi är kassaflödespositiva och har väntat upp till lönsamhet i affären, vilket vi har sagt under många år att vi kan göra på rätt kort varsel. Nu visade vi det. Vilket ju vi tycker såklart är ett styrkebesked som vi tar med oss inför framtiden. Vi har satt ett nytt mål bara för att befästa den här nya självfinansierade positionen och läget i bolaget om att vara positiva på EBIT-nivå under 2024 på hela året då. Så att det är inte bara ett kvartal som vi lyckas, utan det här är vår nya finansiella profil när vi ser framåt. Vi ska växa lönsamt. Vi är motståndskraftiga i affären tack vare SaaS, tack vare teknologin, tack vare att vi är attraktiva och uppskattade av kunder och partners. Vi är väldigt bra positionerade för att fortsätta och växa både kring B2B som är en väldigt fin möjlighet för oss, B2C också naturligtvis, men också att vi har det nya självfinansierade läget gör att vi kan investera i de tillväxtinitiativ vi verkligen tror på framåt. Så vi fortsätter att ta
ta bets för att få acceleration i tillväxten, men det, oavsett vad, så är det en väldigt stark grund att ha. Yes. Då så, lite frågor. Yes, och det har kommit in en hel del frågor faktiskt. Första är ju ja, men det här med vårt nya finansiella mål för 2024 som är positivt EBIT. Ser ni att detta främst ska drivas av ytterligare tillväxt och bibehållen kostnadskostym eller en mindre kostnadsmassa? Ja, men det är ju det första då. Det är både ökad tillväxt och mera bibehållen kostnadsmassa där som är liksom profilen vi ser framför oss. Vi går ju in i 2024 med den trenden i ryggen också. Vi har ju klart av växtintäkterna och samtidigt tagit ner kostnadsmassan. Så det handlar inte om att minska kostnadsmassan speciellt nu, men vi har ju en run rate Q4 som är lägre än vad i Q1 exempelvis. Och så är det framförallt den liksom profilen som är oss in i 2024. Så att från sidan kan det kommer kanske se ut som att vi jämfört med hela år 2023 så kommer kanske minska kostnaderna en del, men det innebär ju egentligen att vi ligger på den nivå vi är på nu då. Plus att vi kommer investera en del, så givetvis i sånt som vi tror på. Så att under huven sker ju en del där i kostnadsmassan såklart. Men det kommer att upplevas som relativt flat liksom, från sidan. Då. Och intäkterna räknar med att de ska öka en del också. Så det, definitivt det förra. Har ni upplevt någon trendförändring i de volymer som era kunder behandlar för B2B respektive B2C-segmenten under Q4 23 kontra året innan? Om det är någon trendförändring i de volymer. Volymer, okej, hur mycket de själva säljer. Jag tolkar den frågan som då. Ja, det är klart vi ser det. Sen är det är svårt att vara väldigt liksom, generell i det här, för det är väldigt mycket beroende på vart de här olika kunderna befinner sig i sin egen liksom, fas i bolaget. Men tittar man B2C så här övergripande så ser vi väl så här, i stora hela ungefär samma mönster som man ser i publikmarknadsdata. Jag tror exempelvis elsindikatorn som Svensk Handel släpper ut visade väl på minus 8 för e-handelsvolymerna under 2022 eller 23 då, jämfört med 22. Och Q4, eller om det var i december, bara minus 10 någonstans. Där. Så, men det är väl någonstans där man kan se på stora hela. Samtidigt är vi kunder som själva är en väldigt expansiv fas. Man öppnar nya marknader, man är framgångsrik på marknaden, man precis har öppnat och liksom växer väldigt starkt genom liksom den typen av expansionsgrepp. Då. Och de visar ju upp helt andra liksom, tillväxtsiffror än det generella svåra på liksom, en statisk, om man bara tar peer för peer på marknaden. Så det beror väldigt, B2C beror väldigt mycket på vilken typ av aktör du är själv, vart du är i din fas, men också vilken vertikal du är. Det är väl de skillnader man ser framförallt. Tittar vi B2B så är det mer stabilt skulle jag säga. De som primärt säljer till aktörer som har B2C som sin egen målmarknad, de påverkas i ungefär samma grad som liksom B2C-aktörerna. För det är ju samma värdekedja som sådana. Medan B2B-bolag inom industri liksom med manufacturing och distribution till andra B2B-bolag, de skulle jag säga i våran population liksom flat till ökande då. Det beror mer på hur mycket de själva har valt att liksom digitalisera av sin försäljning. Mm. Men där ser man ju mycket mer liksom ökningar än man ser någonting annat. Bra. Hur ser ni på era investeringsbehov i plattformen i närtid och på lite längre sikt? Som jag nämnde där, för oss, vi är ett produktbolag, det är klart produktutveckling är alltid centralt för oss, kommer alltid att vara. Det är viktigt för oss att leverera den bästa och senaste tekniken till våra kunder, såklart då. På kort sikt så har vi precis, vi är igenom en investeringsfas nu kan man säga, där vi har investerat i plattformlyft och refaktorerat hela commerce-motorn, vilket släppte för ett år sedan, eller 2 år sedan, och sen har vi därefter nu precis, liksom, vi är precis att knyta upp säcken för headless och serverless och få fram det. Så vi ska göra det på väldigt kort sikt och sen så går vi vidare till att utveckla ytterligare förmågor för att liksom, öka skalbarhet, paketering så blir det ännu enklare för våra kunder och få liksom, nya förmågor att driva digital försäljning, ännu bättre kundservice, ännu vassare kundupplevelser digitalt. Så det är ju där vi går över i nästa fas. Tittar man rent så här,
Jag antar att frågan handlar rätt så mycket kring liksom investering i kronor, så ser man oss själva ligga kvar på ungefär samma nivå som vi gjort nu de senaste åren. Och du har ju varit inne på det här, men lite repetition också. Bara, ni vände till ett positivt rörelseresultat i Q4. Vad har varit den bidragande faktorn till detta? Det är flera saker som vi har, det är många grepp vi har tagit för att liksom förbättra lönsamheten. Det är såklart i grunden vi har fortfarande har haft tillväxt, intäkterna har ökat. Det är såklart bra när man vill bli lönsam eller vända till lönsamhet. Och sen har vi tagit olika exempel, flera saker. Vi gör saker effektivare, vi gör på något färre huvuden. Och samtidigt har vi investerat i system, automation, sånt saker som vi gör också kan få ut mer av varje person som sådan. Då har vi också bytt till mer flexibel kontorslösning till exempel. Vi har minskat ner andel extern consulting. Vi har liksom gjort grepp som inte minskar vår prestationsförmåga väldigt mycket. Ska jag säga, eller snarare tvärtom. Och det blir så att vi får ut mer av oss själva. Men det är flera saker tillsammans då, under rätt så lång tid. Men mycket av frukten av det hela kom rätt så mycket. Man började se den under andra halvåret 2023. Och hur mycket av de här kostnadsbesparingarna har man nu sett i Q4 och hur mycket förväntar ni er att se av det i Q1? Som jag sa, den nivå vi har nu, det är ju den vi ser oss själva. Liksom, vi tar ju med oss den runraten in i 2024 naturligtvis. Sen har vi en sak som vi kommer att investera, så vi kommer under huven kommer det ske saker, men från sidan kommer det att se ut så ungefär som att vi håller kostnadsbasen relativt liksom platt. ARR uppgick ju till 72,3 med en tillväxttakt på 5,6. Och där nämner vi att tillväxttakten påverkades 1,1% av kunders byte till den här nya prismodellen. Är byten av det här slaget avklarade nu eller kommer det bli fortsatt den effekten? Den är jättesvår att svara på. Det är ju inte helt igenom, så att säga. Man kommer att se det dyka upp också under det här året. Det tror jag. Jag hoppas i alla fall att det kommer att ske. Det betyder ju att kunder då har liksom valt att fortsätta vara med oss och uppgradera och ta del av nya teknologier och affärsmodeller och allt bra i det. Hur ser ert nykundsintag ut? Hur var det under 2023 jämfört med 2022? Och hur ser pipen ut framåt i 2024? Nu har vi inte varit lika med exakta siffror, så jag får vara lite generell då. Men 23 har varit stort sett på nivå med 22, ska jag säga. Det var ungefär likt det vi såg, eller det vi upplevde att i slutet av året så började hända positiva saker liksom i affärsmöjlighetspipen. Dök upp fler nya möjligheter och de saker som har legat stilla ett tag började röra på sig. Och vi hade ju en fin avslutning på året, ska jag säga. Vi signade ju rätt så många kunder där i slutet på året, framför allt under december. Då har också haft en bättre inledning på det här året än förra året till exempel. Så det verkar som att det är ganska liten sample size, men vår upplevelse är att det börjar släppa lite grann där ute, att bolagen återigen tar beslut. Det har varit en tid av långa säljcykler, ska jag säga. Det har varit mycket liksom, köpprocessen har varit förlängda, har varit med i iteration med ledning och styrelse och så vidare för att ta de här besluten. Men nu börjar det snabba upp en del igen, då, upplever vi i vart fall. Så jag vet inte om man kan tala för hela marknaden, men vi är mest fokuserade på oss själva såklart. Och på samma tema lite, det är att du nämner i vd-ordet att affärspipen är välfylld. Hur lång är en vanlig säljcykel för litium från det att man hittar ett lead till att det blir en affär? Det varierar ju väldigt mycket. I vår värld så snabbast är väl någonstans en månad sådär, men det kan också ta ett år. Men i snitt, vi brukar själva räkna med en snitttid på 4 till 6 månader ungefär. Från liksom att det har blivit det vi kallar varm möjlighet till att det liksom blir målgång. Tidigare har ni haft ett mål på att växa 20-40% jämfört med att ni idag ligger en bit under 10%. Är det möjligt att nå tillbaka till gamla tillväxtnivåer eller tror du att det är? Ja, absolut. Alltså, vi är ju ganska litet bolag idag.
Visst, nu har vi över 70 miljoner i ARR och så. Det är respektabelt sådär, men vi har ju väsentligt högre ambitioner än så. Och titta på de marknader som vi agerar på, så är de marknaderna ju enorma, kan man säga, uttrycka mig. Så jättestora värdeord, inte under mig faktiskt, där, ifrån tillbaka vi är någonstans. Så att det finns mycket affärer för oss att hitta där ute, så att tillväxttal på och 30-40% är absolut som en möjlighet, men i en SaaS-business så är det ingenting, det sker inte bara över natten, utan det är en gradvis liksom förändring som man behöver hitta ny fart, och när man hittar ny fart så bygger det sig själv sten snabbare och snabbare. Men jag tror definitivt vi kan accelerera tillväxten till de nivåerna över tid. Ja, givet. Och sen bara skillnaden mellan EBITDA och EBIT, kan du berätta om vad den utgörs av lite mer i detalj? Ja, jag ska säga att jag kommer ihåg rätt nu. Det här är en CFO-fråga. Men EBIT har ju även räknat in liksom rörelseifrån till det som kallas aktivering av produktutvecklingskostnader. Så liksom dina faktiska kostnader har i bolaget. Och vi tar hänsyn till EBIT också. Så man gör, eller vi gör i vart fall aktivering av produktutvecklingskostnader och lägger det på balansräkningen. Sen så skriver man av det och det läggs tillbaka. Och båda de rörelserna har skett liksom, när man kommer ner till EBIT-raden då. Så EBITDA är egentligen det operativa rörelseresultatet innan du har tagit hänsyn till produktutvecklingsaktivering. Så en del, om man vill, om vi skulle sluta med produktutveckling, då skulle vårt resultat vara samma som EBITDA. Då skulle det vara EBIT. Men i och med att vi har produktutvecklingskostnader, kommer ha det, så blir EBIT den mest rättvisande resultatraden. Och om man tittar på vår liksom verkliga bottenlinjen, hur mycket pengar genererar det här bolaget, då är det EBIT man ska kika på. Och det gäller ju alla bolag som sådant. Tittar man på mjukvarubolag så är det viktigt att hålla ögonen på det, för det är väldigt vanligt att man aktiverar produktutvecklingskostnader. Sen en AI-fråga. Mm. Den explosiva utvecklingen av AI senaste tiden. Vad är strategi för att införa AI i er teknik så ni får ett försprång? Samt, ser du några risker relaterade till AI? AI kan man ju vara lite nojig över på ett större perspektiv såklart. Men det används ju redan av flertalet kunder idag. För oss handlar det väldigt mycket om tillgängliggörare. Vi kan absolut, och vi använder redan på olika sätt själv internt och i produktutveckling och liksom i verksamheten som sådan. Våra kunder är ju så att det som är mest lättillgängligt är givetvis som texter, översättningar, generera content, bilder och så vidare, vilket flertal kunder gör idag då. Plattformen som sådan är ju, den har, eller kommer att ha vissa förmågor i kring det, men jag tror också att vi kommer att se mer att det finns väldigt många duktiga aktörer här ute så att det är viktigt för våra kunder att man får tillgång till liksom det man vill själv använda som sådan då. Så att här finns det absolut liksom möjlighet för oss att ligga framkant, och det tror jag redan det gör. Och sen tillbaka till det här, hur mycket av accelereringen upp mot 30-40% tillväxt tror du kommer att behövas från accelererad nykundsanskaffning jämfört med att vår nya affärsmodell får medvind? Ja, den typen av nedbrytning har inte gjort. Det blir lite för hypotetisk fråga. Jag kan inte riktigt stå här och försöka ta det på håll. Det kan bli lite fel. En annan fråga. Vilka milstolpar bör investerare hålla utkik efter kommande kvartal? Nämligen att vi rör oss mot målet som vi tar att nu är det finansiella målet, att vi är på rätt håll där, skulle väl främst hålla utkik efter som så. Och sen det är väl det viktigaste, ska jag säga. Så att vi levererar på det vi har utfäst. Vi tar sista frågan då, att lite om marknadsläget framåt, och du har varit inne på det, men 2023 har varit ett år som präglats av den här ansträngda ekonomin för konsumenter. Är det något som ni känt av, och hur ser ni på det framåt? Du har ju pratat om det, men... Ja, visst. Nej, men det är klart vi har känt av det också. Kanske mindre än många andra bolag, givet vilka vi är och att vi är levererande som en core technology som kunder har verkligen behov av. Men det som drabbar våra kunder utsätts för, det landar ju också hos oss någonstans givetvis. Så att det
så här direkt när du mer att de försäljningsvolymer man kanske trodde skulle vara vid det här laget i nya liksom, affärsmodellen är lite lägre än vi trodde när vi satt igång den resan till exempel. Och sen här är ju klart en del, i alla fall en B2C-aktör, och det har ju varit en väldigt skakig resa, tuffa tider och liksom, svårt att parera för många. Och så. Det är klart att det påverkar oss till viss del också i form av att det liksom landar hos oss på något sätt, både liksom i rörliga volymer men också en del justeringar kring liksom fasta avtal så här, för att hjälpa till i sådana situationer. Det gör vi gärna om det får kunder att liksom hamna på ett bättre ställe. Så att det är klart, jag tror inte något bolag eller någon privatperson kan säga att man är opåverkad av den här situationen som har varit. Men min bedömning är att vi är bra, väldigt motståndskraftiga jämfört med hur många andra bolag är. Och liksom har en, i och med det också, en väldigt fin plattform att liksom komma starkare in i nästa konjunkturcykel. Okay, tack. Tack för bra frågor här nu där ute. Har ni fler frågor så går det jättebra att höra av sig till mig direkt eller via våra IR-kanaler, ir@litium.com till exempel. Titta gärna också in på vår sajt givetvis och se till att foka upp på LinkedIn och så här. Om man vill följa lite grann nya kunder ska live och så vidare så är det definitivt the place to be att vara på LinkedIn för det är där vi primärt visar upp de sakerna då. Så att följ oss gärna på LinkedIn så får ni väldigt bra liksom, inblick och the latest and greatest om Litium. Men med det sagt då så är det bara att tacka för ert visade intresse och deltagande och som sagt hör av er om det är någonting som ni undrar över och se till att haka på Litiumtåget nu. Vi är på väg att få upp farten ordentligt här så att ja, vi ser med tillförsikt fram mot 2024 och åren som kommer. Tack för nu!